Ja, som alla vet så pysslar jag ju mycket med driftfrågor och driftkalkylering och så. Och i de här gamla lövplanteringarna så är det ju inte egentligen mycket ogräsrensning. Och det är faktiskt mer då siktskymmande växtligheter eller pappersplockning, skräpplockning än egentligen vanlig ogräsrensning. De är ju uppvuxna sedan lång tid tillbaka. Så här är det kanske egentligen ingen procent alls av buskageytorna som kommer att rensas.